I den här uppgiften så ska jag titta på en lastbil. Lastbilen väger 14,4 ton när den är lastad med 2,3 kubikmeter grus och 19,5 ton när den är lastad med 5,1 kubikmeter grus. Jag ska skriva en formel för totalvikten i ton då bilen är lastad med x kubikmeter grus. Så det jag gör här är att jag tar och tittar på hur mycket väger en kubikmeter grus. Och det gör jag genom att titta på k-värdet, på lutningen, hur snabbt lastbilens vikt förändras när antalet kubikmeter grus ökar. Så jag tittar på mitt k-värde, förändring i totalvikten dividerat med förändring i grusvolymen. Så då ser jag att skillnaden här mellan, alltså 19,5 minus 14,4. Det är ju när jag förändrar från 5,1 minus 2,1. Så tar jag 19,5 minus 14,4 så får jag 5,1 ton. Så mycket ökar vikten här och hur många kubikmeter har jag då? Här, hur många kubikmeter grus? Jo, det är 3 stycken kubikmeter grus. Så tar jag 5,1 dividerat med 3 så får jag 1,7. Så det här 1 ton grus väger 1 kubikmeter grus väger 1,7 ton. Så totalvikten då Y är ju detsamma som 1,7. Som beskriver hur mycket 1 ton grus väger. Det ska stå en 7a där, jag ska ändra. Det står 1,7 här. Så, multiplicerat med antalet ton grus. Sedan ska jag lägga till hur mycket lastbilen väger. Och det är ju då m-värdet. Och jag vet det att om jag stoppar i 2,1 kubikmeter grus så väger alltihop 14,4 ton. Så jag tar 14,4 lika med 1,7 multiplicerat med 2,1 plus m sådär. 1,7 multiplicerat med 2,1 det är detsamma som 3,57. Så, sen drar jag bort 3,57 från båda sidor. Så får jag 10,83 är lika med m. Och det här är hur många ton lastbilen väger. Så svaret för A-uppgiften, funktionen som jag ska skriva för totalvikten y är detsamma som 1,7 multiplicerat med x plus 10,83. Här har jag sambandet. Sedan då B. Lastbilen tål 9 tons last. Kan den ta 6,5 kubikmeter grus? Och då var det som sagt att 1 ton grus väger 1,7 ton. Så 6,5 ton grus väger då 1,7 multiplicerat med 6,5 och det här är 11,05 ton. Och 11 ton, det är mer än 9 ton. Så svar nej. Lastbilen tål inte den vikten. Nej, lastbilen tål inte den mängden grus. Så.